står nu här i LA och vi ska hem till en person som jag har sett fram emot så mycket att få gästa. Hon är en riktig beautynörd och många av er har också önskat henne. Häng med så går vi in till Karin Bastille. Alltså det här är så fint, har ni sett? Vilken otrolig brevlåda. Alltså väldigt American. Som en port. Hej! Nej men hallå! Hej! Och här har vi hundar som skäller. Åh, så roligt att vi fick ihop det här. Ja. Alltså vilken otrolig innergård. Tack! Här måste ni ha det så härligt. Nej, men den här innergården var nog det som jag tror vi fastnade för när vi hittade det här huset. Ja, också att den är inne. Ja. Alltså så att den inte är liksom ut mot gata Exakt. eller så. Jag ville ha lite så här French courtyard. För vi renoverade hela det här huset efter vi köpte det. Ja, just det. Och när köpte ni det här? Så vi köpte det under pandemin som började 2019, så vi flyttade in 2020. Det tog liksom typ ett år. Ja. Hur länge har du bott här? Bott i LA sedan 2009, men jag var ju även här. Jag träffade faktiskt min man här. Ja. Jag var här och pluggade och han skulle hit och göra ett tv-program och det var så vi träffades. Just det, för han är också svensk. Ja, och jag jobbade också med tv innan jag pluggade. Ja. Men du, vilket otroligt härligt kök. Våra tidigare hus i Hollywood Hills också renoverat jättemycket och renoverat i Sverige. Ja. Vi tycker det är väldigt kul att hålla på med För hus. har ni fler hus också? Ni har någon stuga, eller hur? En stuga i bergen ovanför San Diego. Det är väl egentligen mest min mans projekt, fast jag älskar att vara där, men det är han som liksom... Det är en stor man cave typ. Ja. Det är liksom en man cave inne och ute. Ja. Och sen har vi hus i Sverige på en ö utanför Lidingö. Just det. Och där är ni då Så där är vi hela sommaren. Så vi är där 2 månader varje år. Känner du dig som amerikan? Du gör det. Men kanske framförallt när jag träffar svenskar såklart. För då är jag ju verkligen amerikan. För jag har ju bott här så länge. Men jag tror att när jag är med mina amerikanska kompisar. Då ska ju de alltid liksom skoja och säga att jag är så svensk. På vilket sätt tycker de att du är det? Nej, men i hur man är som person liksom. Nu har jag ju då som sagt blivit amerikansk. Men i grund och botten så är det klart att man är mer svensk. För att man liksom har vuxit upp där. Vill du ha kaffe? Jag har också är det svensk kaffe? Ja, men det är svensk kaffe. Är det? Svensk... Men nej, det vet jag inte. Men jag brygger det på svenska. Ja. Inte lika starkt som ni gör, men... Nej. Så vi kör oat milk och kaffe. Och sen så har jag faktiskt beställt lite bullar från Clark Street. Och det är ju lite svenskt, va? Eller hur? Det är någon som är svensk. Så att det är han som startade det, är amerikan. Han är gift med en svenska som heter Michaela. Men åker du liksom till så svensk butik? Nu beställde jag den där. Men annars så åker jag absolut till svensk butik. Jag älskar att gå på Clark Street, köpa bullar. Vi firade min dotters 9-årsdag i helgen. Och då satt jag med och åker så 45 minuter för att köpa en prinsesstårta. Så det är liksom... Är det inte så kul att man håller så stadigt vid vissa grejer? Alltså det är så stadigt. När du åker hem till Sverige, är det några grejer du alltid packar med tillbaka? Då är det ju smågodis, fast det behöver man egentligen inte nu. För nu finns det ju smågodis här. Precis. Men de har ju inte alla sorterna som jag vill ha. Det är Resorben, det är Alvedon. Varför Resorben? Finns det massa... Jo, men då är de inget bra, de som är här. De här vätskeersättningarna. Har jag tänkt. Nej, Resorben är alltid, och så är det så här Samarin. Samarin är min bästa. Men du, jag skulle så gärna vilja se, är din kyl där? God. Jag rensade lite bara för jag tänkte så här, nu kommer du se att den är öppen. Men den är inte kul alls. Är den inte? Vad som är Finns det inuti. Oj, men vad är det här? Den är så här. Ja, då ser man ju den ändå, även om man inte vill. Exakt, man ser. Nej, men man ser alltid. Nej, men jag älskar den här kylen, men då vill man ju att det ska så här stå bunkrat med alla drickor och allt. Men det gör ju aldrig det. Nej, man gör ju det en gång. Ja. Så här har vi nu bara någon tråkig gammal matrest från igår. Ja, men det är så det ser ut. Men vi har ostarna och vi har snuset såklart. Det vi har väldigt mycket av är Cola Light. Ja. Har du något annat här som du alltid har? Chia-pudding varje dag. Tråkigt med hundmaten som står här också, blandar sig med allt andra. Men chia-pudding varje dag, och det tycker jag är så jäkla bra också som en så här beauty-grej, för det är så mycket omega-3 i det. Och det är gott. Men har du något mer såna tillskott och sånt?
Du känns... Jättemycket. Ja, du har det. Skitmycket. Jag tog fram några utav dem, men jag har, Gud, så mycket, vad kul. jag har så mycket så att jag blir typ mobbad för det. Av min familj och av vänner. Det är liksom... Det är en hel hand som ska liksom sväljas ner varje morgon. Varje gång jag läser något jag bara, måste jag köpa? Ingen aning, jag har inte läst någon research eller någonting. Jag bara kör på desperat. Stora dröm att bara höra. Vad har du då? Nej, men, så att nu tog jag bara fram mina viktigaste. Men jag har som sagt, jag tar säkert 10 tabletter om dagen. Men då blandar jag då, för jag gör mitt lilla glas med vatten. Först varje morgon börjar jag med ljummet citronvatten. Och det finns ju ingen bevisad effekt på det heller. Men det är bara en grej som jag har kört sedan jag var typ 20. Jag tycker det känns så bra. Liksom. Nej, men lite ljummet liksom. Min man stör sig så otroligt mycket på alla mina rutiner. Och att, så här, att jag inte kan förändra någonting. För det kan jag typ inte. Jag har jättesvårt för att ändra på saker. Jag måste göra allting i så här en viss ordning. Och så. Ja, du gillar att vara en rutin. Är så här citronen slut på morgonen, då får jag ju liksom så här. Ja, då måste du åka och köpa typ. Nej, men då går jag ut i trädgården. Jag har det i trädgården, så det är tur. Sen då så kör jag då ett glas med vatten och då kör jag Goop Glow. De vet ju såklart vad det är. Det här är jättespännande. Vart köper man Goop? Okej, så det här är då något superpowder. Och det vet vi ju inte heller om det fungerar, men vi tror ju på Goop. Och vi tror på Gwyneth. Jag är ju så här, jag tycker att hon gör väldigt mycket bra saker. Kör mycket av hennes produkter. Jag blandar den där med kollagen från Oslo Skin Lab. Som jag har kört i så sjukt många år. Och till det så har jag ett annat pulver. Jag har liksom de här 3 olika pulverna. Det tredje pulvret det är sånt här för benmassa. Vad heter det? Det är ju inte kollagen. Nej, kreatin. Kreatin. Kan du berätta om det här? För det skulle jag ju så fint säga. Vi spelade in någonting och jag bara, kreatin, det har jag hört. Kan vara att Jenny har lagt ut massa om det också. Jag tror inte att hon är där ännu. För det är ju liksom, kreatin är ju, min son tar kreatin, men det är för att han tränar. Ja, för min kille sa att förut var det en grej för att liksom bygga muskler typ, eller samla vätska. Killar som tränar så det finns ju någon sån här, en jättestor following av det som heter så här kreatinboosta. Då kör de så här mega mycket kreatin varje dag i typ 2 veckor och sen går de ner på någon sån här normaldos. Och det ska så här boosta muskelbyggnaden så något helt enormt. Jag tror typ på det. Men jag tar inte av den anledningen, utan jag tar det för att jag är då i perimenopause. Jag är ju 48, fyller 49 om några månader. Jag har ju så här, mina hormoner börjat svikta och allt möjligt. Och alltså det läser jag på sjukt mycket om vad jag ska göra för att liksom klara mig igenom menopaus och hela köret. Det finns så lite grejer om det. Är det inte sjukt? Det måste bli en förändring. Jag tror att det finns mera i USA än vad det finns i Sverige. Och nu har jag ju liksom hamnat i den där algoritmen. Jag har ju liksom, min algoritm på Instagram är så här, plastikoperationerna före och efter. Menopaus, så här vad jag ska boosta. Och sen gulliga hundar. Ja, såklart. Och så liksom de här vinmemes. Hur som helst, kreatin tror jag på, jätteviktigt för kvinnor. Vad är det du ska göra då? Och jag tror att man kan börja när som helst, men jag tror att i min ålder är det mega viktigt. För att du i perimenopause och menopaus förlorar muskelmassa. Och för att du liksom, muskelmassan behövs och du behöver stärka skelettet och alltihopa. Så att jag tror verkligen att kreatin är något som hjälper. Så i glaset då så är det kreatin, det är Goop Glow och kollagen. Sen har jag då 10 olika piller, men nu har jag bara tagit fram de viktigaste. Wellbell, du har såklart hört om Nutrafol. Ja. Det här är liksom den senare produkten, ett annat märke, ett annat brand. Den här tar också hand, så att Nutrafol är väl den som alla vill ha för liksom bättre hår, hud och naglar, framförallt hår liksom. Men Wellbell är då ett annat märke som har utvecklats av, jag känner tjejen som har utvecklat det, hon har det här märket Kitsch. Exakt. Hårprodukterna. Det här är hennes brand. Och jag har träffat henne en massa gånger. Hon pratar alltid så sjukt mycket om så här, tarmhälsan och alltihopa, hur det påverkar liksom, hår och hela köret. Och har massa science bakom det. Så det här är deras hårvitaminer. Jag har skitdåligt hår. Så här, men det här är så här, det här är det bästa jag kan komma till. Och det är genom olika tillskott. Har du testat då den andra också? Ja, Nutrafol? flera år. Gillat eller? Tycker inte att jag märkte någon skillnad. Nej. Jag såg absolut lite mer så här hårväxt av den här Wellbell. Men gud vad spännande. Jag har inte sett. Vart kan man köpa det här då? Den här beställer jag bara på Amazon. Sen vet du vad NAID är? Och det håller ju folk på med här jättemycket. Och då, vad är det då? Det är ju cellförnyande. Cellförnyande. Och då är det ju väldigt vanligt här att man åker och gör liksom injektioner veckovis med det. Vilket är skitdyrt och komplicerat att och jag skulle säkert göra det
om jag liksom var lite mer desperat, men det gör jag inte, utan jag köper den här tabletten som heter True Niagen. Det ska också hjälpa till med brain fog. Ja, precis. Och cellförnyelse, liksom hud och allting. Är Niagen, är det som är själva ämnet? Det man vill åt då är NAID. Ja. Jag har då bott här jättelänge, men jag kan fortfarande inte prata engelska. Och det är då inte samma som NAD? Jo, exakt. Är det det? Men det här är NAD plus. Ja. Och de bästa supplementen då, det har jag gjort massa research på. Den här artikeln är då från Vogue. Då har de bäst overall, så är det den här. Och anledningen till varför, för att nu om vi då ska prata om det de säger. Den är well studied, den är third party tested, och det vet vi att third party tested votar ju ändå för att någonting är lite mer än att det är bara ditt eget test. Liksom. And trusted for purity. This supplement contains a patented ingredient called Niagen. Men så den tror jag på. Och jag har ingen aning om jag har ingen aning om någonting egentligen funkar, men jag vågar inte sluta med någonting utav det jag håller på med. Också när det bara känns bra, då fortsätter man ju bara. Så att exakt. Såklart omega-3. Omega-3 har jag ju också, det har jag hållit på med hela livet, tycker jag. Det är väl också bland det viktigaste. Bland det viktigaste. Och det är därför jag kör också chia-pudding som jag tycker är god. Sjukt mycket omega-3. Jag älskar lax, massa omega-3. Jag är omega-3. Ja, men jag tänker att det verkligen smörjer kroppen på något sätt. Och din hy är ju helt otrolig. Ja, men jag känner att jag är så svettig. Va? Ja, men jag ser det bara som glow. Okay. Ja, men och så omega-3 då? Och det här är Pause Nutrition är men hon är en kvinna som liksom gör produkter för perimenopause och menopaus. Och hon säger då att det är jätteviktigt för kvinnor i min ålder. Omega-3, vitamin D och K. Så alla de är alltid i den där. Så det här är lite utav det som jag tar. Sen tar jag en massa andra grejer. Men vad tar du med då? Alltså det som du har berättat nu, det är väl en lagom dos liksom? Men sen så tar jag andra grejer också. Men jag orkar inte gå in på alla dem, för det är så mycket så här komplicerade grejer. Och det är bara så här, men vad håller jag på med? Ja, men du har inte någon som du vet är lite sådär extra? Nej. DHEA heter det, tror jag. Det har jag också hört om. Den tar jag. Samma sak, för att jag är i den åldern jag är, ska den vara jättebra, för den ska ju stimulera, vad heter det manliga hormonet? Östrogen. Nej, det är östrogen, Nej, testosteron. Och testosteron har ju alla kvinnor i sig, men den produktionen går ju ner väldigt mycket i min ålder. Och den behöver man ju både för så här energi, sexlust, huden, alltihopa. Gud. Alltså jag tycker det är så spännande med alla de här tillskotten. Och allt man... Går du och gör någon gång typ en så här koll på värden och sånt? Hela tiden. Det gör det? Ja. Nej, men jag är väldigt så här, jag är sjukt noggrann med min hälsa. Och liksom, varje år så går man ju och tar liksom alla sina... Vad man ligger i liksom olika hormonnivåer och så. Men gör man inte det i Sverige också? Absolut inte. Nej, för här har man ju både så här, jag ska inte säga man, utan det är för att man har en bra sjukförsäkring. Men man gör en full physical där alla prover tas, och sen så tar du ju också en full physical hos din OB, alltså din gynekolog. Och då kollar de ju alla hormonnivåer och allt. Alltså otroligt. Alltså riktigt så svenskt bakverk. Kan inte du berätta lite om vad du gjorde liksom innan? Jo. När du flyttade till USA så? Jag jobbade med tv i Sverige från att jag var typ 18. Gjorde massa olika produktioner på olika produktionsbolag. Jag var redaktör framförallt. Tyckte det var sjukt kul. Jobbade väldigt mycket och väldigt intensivt. Så jag var ju typ så här lite utbränd när jag var 25. Och då bestämde sig jag och min bästis Martina för att vi skulle ta ett sabbatsår och dra till USA och plugga film. Och det här var ju då 2001 eller 2002. Så drog hit och gick på liksom något community college. Var sjukt oseriösa. Det var liksom, från början var det så här filmutbildning, och sen blev det bara så här, ja men vi kan få studielån för styrketräning och liksom allting. Så det var så här, olika gympaklasser och pingis, några filmklasser. Hade så jävla kul. Alltså vi hade så kul. Det var så kul att typ bodde i våran bil nästan och bara åkte runt och käkade sallader. Hade inga pengar alltså, då, eller? Vi bantade hela tiden. Och då var det liksom inte... På grund av pengarna eller på grund av att det var det man gjorde? Vi tyckte bara det var så här kul. Vi tränade svinmycket och festade, tränade och bantade. Ja, och det var en grej typ att banta, alltså så nya sätt. Ja, men det var kul liksom. Det var typ en hobby. Det är så, man får verkligen inte säga så, för det är så omodernt idag. Idag får man inte det. Nej, men det var väldigt kul. Sen då så träffade jag då min nuvarande man för att, jag vet inte om det var han eller om det var någon annan. Han jobbade med Filip och Fredrik. Och
jag var gammal kompis med Filip och Fredrik och de skulle hit och göra en tv-serie som sen då blev High Chaparral. Och de behövde någon här som kunde sätta upp liksom alla möten och rodda och grejer. Och då var Henrik, som jag nu är gift med, han var producent för det. Just det. Så det var så vi träffades. Och så jobbade jag med dem. Vi flyttade hem till Sverige igen. Jobbade med High Chaparral i några säsonger. Ja, och sen så fortsatte jag jobba liksom med lite andra grejer. Jag gjorde Let's Dance, jag jobbade med tv-utveckling. Jag var med och tog in Let's Dance i Sverige. Och blev gravid med vårt första barn. Då var det 2007 va? Henrik var väldigt sugen på att jobba i USA och göra liksom, ta sitt produktionsbolag. För han hade det här produktionsbolaget då. Med Filip och Fredrik och ta det till då USA. Då hade du liksom flyttat hem till Sverige här. Så då var vi hemma liksom och jag jobbade med olika produktioner. Jag var mammaledig tror jag med då första barnet. Och han ville att vi skulle dra till USA och jag var så här, jag ska ändå vara mammaledig så jag behöver inte jobba så att jag kan verkligen åka med på det. Och så var det bestämt att vi skulle vara i USA 1 år. Och det här var, just det, då var det väl 2008 när det här bestämdes. Just det. Och så flyttade vi hit, ja och sen gick åren. Ja, det blev så. Ja. Ni blev bara kvar. Ja, vi blev kvar. Vi trivdes skitbra. Han lyckades ju få in produktioner och ja, men vi har ju liksom älskat att bo här. Men var det liksom självklart att ni stannade? Var det på grund av hans jobb? Att det bara fortsatte? Det var på grund av hans jobb. Jag har ju gjort lite produktioner under åren, men nu är det ju många år sedan jag gjorde någon produktion. Och det är lustigt för jag pratade precis med Issa som jag poddar med. Ja. Om detta i vårt avsnitt som kommer nästa vecka. Jag har ju egentligen liksom aldrig ångrat att jag valde bort att jobba. För det gjorde jag ju verkligen. För jag hade ju lätt kunnat haft en ganska bra tv-karriär. Men jag har tyckt att det har varit väldigt skönt att leva som vi gör. Och så här, ta hand om barnen och hålla på med huset och fixa och planera och dona. Och sen så liksom podda lite så här vid sidan av när jag känner för det. Jag har liksom inte haft något behov av att ha den där karriären. Nej. Men blev det så, för då fick ju, ni hade fått barn redan i Sverige och sen så var du mammaledig då. Var det någon tanke att du skulle börja jobba här? Ja, men det var ju tanken. För tanken var att vi skulle åka hit och vara här 1 år. Och sen skulle du börja jobba? Ja, och sen blev det liksom aldrig så. Och då tänkte du inte, jag börjar jobba i USA? Nej, det tänkte jag inte. Är det vanligt liksom här att då är man istället typ hemma med barnen? Att man är hemmafru? Ja, typ. Alltså det låter så jävla omodernt. Men det känns ändå lite USA på något sätt. Jag vet inte om det är liksom, det är klart att det är vanligare här än vad det är liksom i Sverige. Ja. Alltså självklart. Har du saknat någon gång att liksom ha ett jobb som en tillhörighet? Ja, men det kan man absolut, så kan det absolut vara. När det känns som mest är ju när man är i Sverige. För där är det så himla mycket att du så här, det du jobbar är du, typ. Ja, det är så sant. Jag har inte någon riktigt sånt. Och det är inte så att jag går runt och säger, åh nej, vilken loser jag är som inte har det. Jag är skitnöjd med det jag har gjort. Liksom, du lever ju toppen. Och de valen jag har gjort. Jag kommer ju liksom inte sitta och ångra det på min dödsbädd. Att jag var så där mycket med dem. Men jag tycker inte heller att det är dåligt att folk har en karriär. För mig var det här liksom, det här passade mig bra. Och nu när barnen börjar bli äldre, du gör ju som sagt podd och lite grejer liksom på sidan. Och det tänker jag är mysigt ändå för att man har något att göra. Men hur blev du Men liksom? du, jag tänkte också på det sa jag faktiskt också till Issa häromdagen. Tjata om Issa nu. Nej men att så här, för när vi höll på att diskutera det där så här, har man ångrat där? Hon var ju också hemma en massa år med sina barn. Innan hon flyttade tillbaka till Sverige. Nej men då sa jag så här att när alla barnen har flyttat ut, då kanske jag så här, nej, men då kanske jag ska gå och ta någon sån här dermatologutbildning, bli dermatolog. Göra något som jag är intresserad av på riktigt. För det är ju så här min hobby typ. Ja, för annars kan jag tänka mig att när barnen är liksom utflugna, vad gör man då? Alltså, ja, nej men vad gör man då? Skaffa 10 hundar, kan man göra. Det kanske inte alls är så att jag måste fylla det med så här, nu måste jag typ göra den där karriären eller göra den där utbildningen eller det där jobbet. Jag kanske bara är jättenöjd. Ja, alltså du kanske bara chillar runt och tycker det är jättetrevligt. För nu är det liksom det är ett ganska matigt schema. Min minsta är ju 9 och sen så har jag då Mellan i 16 och han påbörjar det som är så här college-ansökningsprocessen snart. Och det tar ju sin tid och då ska man ut på så här college. Nej, vart ska han då? Exakt. Jag bara, du måste vara kvar i Kalifornien. För det är ju ändå skönt att du har 3. Jag tänker när en flyger ut, då har man ändå någonting. Tänk vad jobbigt liksom. Alltså jag tänker det för alla föräldrar. Alltså dina egna föräldrar. Ja, jag vet. Jättejobbigt. Så sitter de där där men jag vet. Och då har man liksom inte, man har ju typ, jag fattar typ inte varför jag inte har reflekterat över det här tidigare. För det slog mig som en så här, det var som ett bombnedslag när den äldsta flyttade nu. Har liksom planerat det här, hållit på med det här hur länge som helst, men jag har inte förstått att de här barnen som man liksom har levt med så intensivt och så mycket att de ska lämna. Men det är ju en del av livet liksom. Ja.
Men hur blev du en profil? Nej, men så då var det ju så att Jenny och jag flyttade ju hit. Jenny Hammar och jag flyttade hit. Nu heter hon Jenny Schmitz. Vi flyttade hit samtidigt med våra män då. Och umgicks väldigt mycket. Och hon ville starta en podd. Ja, vi bara var det med det som du... Alltså du hade lite följarantal jag hade blogg innan. Ja. Då var det ju inte så mycket bloggar. Alltså vi flyttade ju först till New York innan vi var här. Och då hade jag en blogg som blev ganska stor. Och så liksom fortsatte jag med den bloggen när vi flyttade hit. Och sen startade vi våran podd Veckans Bläcka. Alltså det är fortfarande en av de bästa poddarna som har gjorts. Men den var jävligt rolig faktiskt. Fan vad rolig den var. Och allt ni alltså det var så kul att lyssna från Sverige för att USA är ju ändå så annorlunda och all beauty och allt ni pratade om. Ja, men det är helt otroligt. Ja, varför slutade ni? Nej men då, vi körde ju den jättelänge. Hur många år körde ni? Alltså, väldigt länge. Kan det vara typ 5-6 år typ? Ja, jag ville säga mer, men okej, det var så. Nej men jag tror att Jenny och jag, alltså vi hade skitkul, men den podden, då var den klar tyckte vi. Då hade ni gjort ert liksom. Alltså för er som har missat, den lär ju finnas kvar. Ja, den ligger kvar. Nej men den ligger kvar. Mina barn kan ibland gå in där och liksom lyssna på några avsnitt och tycka att den är väldigt kul. För den är väldigt liksom authentic. Men det är ju Issa som min också. Hur skulle du beskriva din podd som du har nu? Ja, men det är liksom next stage. Jag tror att det är det också som är att jag är ju ändå 10 år äldre än Jenny. Och Issa och jag är typ samma ålder. Och nu, det låter så här tråkigt när man pratar om allt annat, perimenopos och menopos. Men det är ju någonting som händer när man är midlife. Att så här, saker och ting förändras lite och man blir väldigt så här, rå typ. Att det är liksom, man tänker igenom så mycket saker kring livet och vad meningen med saker är och så här, och hur man ska liksom hålla huden på plats. Så att det är väldigt mycket sånt som vi pratar om. Och jag tycker det är så kul. Och jag tycker också att det är så roligt för att vi kämpar på. Alltså. Jo, men också så här, Sverige är ju lite, man får eller så, ingen vill prata om något. Typ. Här i USA, då är det ju ändå väldigt öppet med liksom plastikoperation och jag tycker det är så, alltså jag fattar att det finns en problematik i det också, men jag tycker det är kul. Ja, men jag tycker det är bra. Jag tycker att det är liksom, den yngre generationen är ju dock ännu bättre än vad vi är på att liksom vara ärliga och autentiska om de här olika sakerna. Men det är så här, det har varit lite så här att folk kan inte berätta att de gör botox och hej och jag tycker att jag har varit väldigt ärlig med det liksom hela vägen. Men jag är ju liksom next level nu där jag har kommit till en fas där så här, jag kan fortsätta göra botox, jag kan absolut inte göra fillers. Nej. För du kommer till ett läge där det är så här, det är klart att du kan fortsätta, men du måste välja liksom, för att då måste du bara fortsätta fylla på och huden bara... Ja. Men du har testat fillers förut? Ja, jag gjorde ganska mycket fillers under en period. Läppar eller mer liksom läppar provade jag någon gång, det var hemskt, såg helt förjävligt ut, skulle aldrig göra om. Nej. Vad gjorde jag fillers? Jag gjorde fillers i pannan under en period för att kunna göra botox, det är så sjukt också. Du fick lyfta för att kunna sänka sig. Ja, nu liksom, jag gör ingen botox i pannan. Varför? Just av den anledningen, för att om jag gör botox så rasar liksom alltihopa. Och då skulle det fyllas på med fillers för att liksom lyfta. Alltså det är så dumt. Liksom. Men vad gör du istället för att vara så där slät i pannan? Jag är ju inte slät. Men jag gör den rynkan, men jag gör ingenting här uppe. Wow. Nej, men och så gör jag pyttelite botox här för det här. Just det. Men jag vet inte ens om det liksom funkar heller. Nej. Så vad är din nästa grej du funderar på? Ja, men det är kniven. Jag hörde att ni pratar, nej, men jag tror facelift. Jag tror att, inte bara jag tror att min man skulle bli galen om jag gjorde det. Men det är inte alls omöjligt att jag gör det om några år. Varför skulle han bli galen? Han tycker det är hemskt. Liksom. Men jag tycker inte att det är hemskt. Jag tycker att det är liksom... Jag tycker att alla måste få trivas i sitt eget skinn. Om det är det som krävs, tycker inte jag att det är något problematiskt. Nej. Jag tycker inte det är det är väl alltså upp till var och en vad man gör. Jag tycker inte det är en stor grej. Alltså inte överhuvudtaget. Men det kostar sjukt mycket och det är en läkningsprocess som heter duga. Det är säkert. Och jag är ju i den algoritmen där jag är nu i det där. Förut har det bara varit så här före och efter. Nu har jag ju hamnat i den att jag får så här hur det ser ut och är under liksom mellanfasen och den är inte kul alltså. Jag har en kompis som har gjort ett halvt facelift så här. Hon sa att hon har aldrig varit med om värre. Nej, men det verkar helt fruktansvärt. Det är den största smärtan hon har haft. Ja. Vilket är så sjukt. Och det är liksom, och det är så svullnad och det är liksom bubbligt och ojämnt. Hur tror du Chris såg ut under tiden det här läkte för henne? Hur länge var hon off liksom? Ja, men hon måste ju varit off. Alltså, för jag har förstått att det är så här, du måste vara helt off i typ 2-3 månader.
Sen så är det liksom, efter 6 månader så ser det väl typ bra ut. Men för vissa kan det ju ta ett år. Om någon sa till mig så här, du kan gå in och göra det där imorgon och så är det klart dagen efter och det är liksom inga problem. Då hade jag ju gjort det. Ja, då hade man gjort det. Det är ju det är det där mellansteget. Ja. Men du pratade förut om den bantningsperioden. Har du alltid varit noga med liksom vad du äter och så? Måste jag tänka. Jag tror att jag och då min bästis, vi hade ju verkligen det som en så här gemensam hobby. Det låter så stört, men vi provade så här olika kurer, vi hade jättekul och så här, det är verkligen hemskt att prata om det på det här sättet, för jag vet liksom att det är så hemskt med ätstörningar och väldigt många tjejer har det, och det är klart att man själv också har det eftersom man har varit intresserad av bantning. Det är ju inte normalt. Nej. Men jag kan väldigt mycket om det. Ja. Jag har liksom fördjupat mig väldigt mycket i det. Men jag tror att, och idag är det så här, jag äter ju väldigt nyttigt merparten av tiden. Sen så här, helgerna spårar det liksom. Jag tänker ju på vad jag äter. Tänker du på vad du äter på grund av liksom figuren eller mycket på grund av insidan? Från början var det ju nog figuren. Jag tror att nu när man då är i den här åldern och man gör alla de här läkarbesöken och så, man har koll på sitt så här, sina värden? Eller? Ja, men de här jätteviktigaste. Vad är det de heter? Nej, men i den här åldern, de viktigaste för hjärtat och det, vad är det heter? Ja, exakt. Kolesterolet. Då är det ju så här, det är jättedåligt med magfett och det är jättedåligt att liksom ha lite övervikt. Ja. Det visar sig på en gång liksom. Ja, men och sen med alla tillskott och allting. Alltså det är ju ett intresse också att hålla det liksom. Exakt. Ja, så här har du då din trevliga pool som du har byggt till här. Trevlig pool. Jag har ju också ett ganska så här stort trädgårdsintresse. Nu är jag ju trädgårdsmästare så att han gör ju liksom basjobbet. Ja. Men jag gör vissa saker. Du är där och petar lite, eller? Jag petar och liksom... Ja, men jag tror att så här, det är nog en sån grej som jag skulle kunna hålla på med mycket mer när jag inte har några barn hemma. Jag älskar att hålla på med trädgård. Ja. Har alltid, alltså jag har varit som en så här, min första blogg hette till och med Karin Tanten, för jag har varit som en så här tant sedan jag var ung. Mycket och älskar hålla på med men så. Mycket så här tantintressen. Vad mysigt, så här kan man ligga då. Här kan man ligga och sola och bada och ha sig. Sen har vi ett gästhus eftersom vi har då besök i långa perioder. Just det. Så här bor de. Här bor gäster. Väldigt mysigt och trevligt när folk kommer. Ja. Är den här varmare eller? Det där är en spadel då. Så spadelen är ju varmare. Ja, bubbel och värme. Ja. Och här är ju en fransk till liten innergård eller? Här är en fransk liten innergård där här försöker vi middagar och grilla marshmallows. I öppna spisen. Och bara sitta här och höra fontänen. Oj, jättemysigt. Ja, det är väldigt mysigt. Vart är ditt citronträd? Så att här har jag 2 små citronträd. Aha. Där har vi ett grapefruktträd. Ja, just det där ja. Där har vi ett grapefruktträd. Här är plommon. Jättetråkigt. Vi hade ett stort aprikosträd här som dog i våras. Så deppigt. Sen har jag en liten köksträdgård här borta också. Oj, vad trevligt. Där du kan ta lite herbs eller? Ja, här nu AC'n gasar på här nu. Ja, den kämpar. Kryddorna är ju helt övervuxna. Här måste jag fixa till. Det här är för att vi precis kommit tillbaka från sommaren. Doftar så gott. Så har jag precis planterat lite kale till min dotters marsvin. Ja, såklart. Och de älskar det. Sen har vi lite gurkor på gång och lite paprikor. Kommer hon ta hand om de här marsvinen? Det är tanken. Ja. Alltså byta sånt, vad heter det? Spån. Städa och grejer. Hon är väldigt så här fixig och pillrig av sig, så det kommer säkert lösa sig. Men just nu är det ju jag. Och här då står du och odlar eller? Ja, men här kan jag stå med mina krukor och ett glas vin och grejer. Det är så mysigt. Det är mitt bästa myspys. Man kan ju verkligen inte förstå att ni bor liksom i stan. Nej. Alltså det är som en oas här inne. Det måste verkligen ha varit 10 av 10 hus när ni hittade det. Vårt andra hus var också väldigt så här mycket typ compound, att man hade så här, man var liksom i sin egen lilla värld. Det som har varit mysigare med den här flytten ner hit är att det är så här plana gator och barnen kan ut och cykla. Man kan cykla bort till Larchmont. Liksom när du bor i Hilsen så kan du ju typ. Nej, exakt. Och nu när vi då börjar fundera på vad vi ska göra liksom när alla barnen är liksom stora, då är det så här, ska vi vara kvar i LA eller ska vi dra vidare någon annanstans? Det vet man aldrig. Nej. Spännande med ett nytt äventyr. Jag älskar ju att planera. Jag älskar att veta vad som händer om så här 5 år. Jag vill veta hela tiden. Han älskar när man inte planerar. Han älskar att vara spontan. Vad jobbar han på just nu? Han har ett produktionsbolag som gör lite dramaserier. Hans stora dramaserie Bosch gick in väldigt massa år på Amazon. Sista säsongen gick
nu i år. Han har gjort en ny serie som är en spin-off på den som heter Ballard som är skitbra. Och håller på att ha lite andra grejer i pipen. Coolt att han ändå gick från, alltså jag antar då producerade han grejer hemma i Sverige och lite mindre grejer till att göra värsta Hollywood Ja, men det är jättekul, han är jätteduktig. Jag är väldigt stolt över honom. Väldigt roligt. En producentfamilj tänkte jag. Ja. Och här grillas det. Här grillas det. Det här Big Green Egg. Ja, Big Green Egg och sen vanliga grillar. Wow, vilket badrum. Jag älskar det här badrummet faktiskt. Det är du som är... Ja, men Henrik skulle kanske säga att det var han, men jag tycker att det är jag som designade det. Det här designade han, för det här var faktiskt ett lågt tak. Så han på att det skulle öppnas upp. Och det är jätteskönt att det öppnas upp. Jag badar typ nästan aldrig, men han badar ju flera gånger om dagen. Och nu är det ju barnschampona där, för det är Ellis tillhåll också. Ellie är ju i badkaret också, varje dag. Men annars badar han. Och de badar, både han och hon badar, inte samtidigt, men de badar, det är två liksom badare. Även i poolen? Ja. Och jag kan väl bada någon gång ibland, men jag har liksom inte blivit en sån där människa som badar badkar. Det är så trevligt. Men när det är så här varmt, då hade inte jag heller gjort det. Nej. Men jag tänker att vi ska börja kolla lite beauty. Och då vill jag se först vad du duschar med. Om du har några favoriter i... Ja, då har jag precis bytt frisör faktiskt. Och hon har rekommenderat de här produkterna. Har du en svensk frisör? Nej. Nej. För det känns som många har det. Jag har fått henne tipsad från Anine Bing. Hon är en fantastisk frisör. Och det här är liksom de produkter som hon rekommenderar mest av allt. Milban. Är det bara har du hört talas om dem? Nej, är det bara hos frisör eller kan man köpa den någon annanstans? Du kan köpa det online också. Men du som liksom är värsta hårmänniskan, du borde definitivt prova det här märket för att det är sjukt bra. Jag får klicka hem på Amazon kanske. Exakt. Nej, men så det är det som jag använder. Sen bara någon basic duschkräm, det är inget att titta på. Men du vet, det här är mitt stora intresse. Det där är det nya jag har sett. Method, det är ju min dotter också som är så här, mamma, det är hon och jag som... Jag såg ju också det, att det är en grej nu. Man kan köpa det på Target och så vidare. Den är härlig. Den här doften köpte vi nu i veckan. Det här är vad det är. Coconut. Jag vet det är inte riktigt min grej. Nej, inte min heller. Den rosa flaskan är väldigt god. Men det här var för att hon ville prova den. Det är så roligt för såna här... Jag vet liksom inte varför det är en grej, men det har blivit en grej. Sen är det inte annat så mycket kul här. Innan du kom stod hundschampona här också. De tog och de har ju, jag måste visa dem, lyxschampo för hundar. Och jag upptäckte att de tog slut väldigt fort. Då förstod jag ju att min man hade tvättat sig med dem i typ ett års tid. Yves Saint Bernard, det bästa om man har hund med lite sån där puderpäls. Ja, det har ju jag. En Maltipoo. Ja, men då ska jag tipsa om det här. Det är det bästa schamponmärket för hundar. Ja. Så att jag tog precis ut alla hundprodukterna i duschen. Men nu fick vi ändå ett litet tips. Du hade också något från Goop där, gillar du det? Just det. Och då har ju jag, men den här känner du ju till, Goop Glow. Den använder jag 3 gånger i veckan kanske. Det är ju den här, hennes skrubbprodukt som man liksom sätter på och så låter man den sitta i liksom 1 minut och sen skrubbar man av den. Den är ganska stark. Jättehärlig, jag älskar konsistensen, den är lite så här puddingaktig. Det här är också bra, för det är en billighetsfavorit. Pharmacy har den där borta också, har i stugan, tar med mig till Sverige. Det är min bästa sminkborttagning, ansiktstvätt. Har du sett den? Nej, men jag känner igen märket, vart köper man den? Jag köper på Amazon. Pharmacy Whipped Green, och den är ju så här organic. Så man kan inte ha den hur länge som helst för då möglar den ju. Men den är så bra för huden. Hur liksom är konsistensen? Inte mögla, men allting som är så här okonserverat. Ja, exakt. Är ju och liksom... så bara, oj vad gott den luktar också. Den är jättehärlig. Jag tar lite här på. Alltså jag tycker så mycket om den. Den är lite lite smörig. Och så kolla. Och allt smink bara försvinner. Smälter bort. Och den lämnar ingen sån här fet hinna. Inte överhuvudtaget. Bästa. Så den kan jag verkligen tipsa om. Den ska vi testa. Är det här din skincare? Ja, men jag har väldigt mycket produkter och jag mig. varvar väldigt mycket. Men så jag tog fram lite av det som är favoriter. Ja.
Vad börjar vi då? Vi börjar väl med serum eller? Exakt, för vi har rengjort redan ju. Ja, exakt. Yes. Den här delen av videon är ett samarbete tillsammans med Apohem. Och nu på tisdag den 21/10 så lanserar de den här otroliga vinterboxen. Och den kommer vara väldigt limited edition. Så jag lägger en länk här under. Så på tisdag så går ni alltså in på länken och då kommer ni hitta den här boxen. Nu tänkte jag att vi ska djupdyka i innehållet. För det är så mycket grejer här. Det är alltså 26 stycken full-size produkter. Och jag tänkte berätta mina favoriter. Boxen kommer alltså kosta 1099 kronor och ha ett värde över hela 5000 kronor. Och först ut så har vi en stor favorit till mig. Det är nämligen den här Heatless Curls från Amélie Soyer. Och den här då, den använder man så man sätter den över huvudet så här. Och sen så rullar man in håret över. Och då får du lockar på ett skonsamt sätt över natten. Näst ut så har vi K18 och deras ikoniska mask. Och den här har ni sett mig prata så mycket om. Den stärker håret inifrån och är ju en dyrgrip. Så väldigt roligt att hitta i boxen. Sen har vi den här virala kollagenmasken. Och det är ju den som man lägger i ansiktet som sjunker in. Och som man får maxat glow av. Och man kan ha den när man sover till exempel. Sen har vi en rengöring från Dr. Shuricle. Och det här är en av mina storfavoriter. Perfekt när man har lätt att få små plitor. Rengör utan att torka ut. Sen har vi den otroligt populära Clinisut som är alltså hypoklorsyra. Så det är perfekt att spraya i ansiktet när som. Det lugnar huden, hjälper till om man har akne, rosacea, eksem och så vidare. Så kom ihåg nu att på tisdag den 21/10 så lanseras den här otroliga boxen. Priset är 1099 och det är ju ett värde över 5000. Ni får alltså 26 stycken full size och den här otroligt fina necessären som ni sen kan använda när ni reser eller har era produkter i hemma. Och allting finns ju länkat här under. Jag använder faktiskt också såklart guld, den här. Alltså hur fint. Man tänkte bara att det var en spegel. Men, jaha, men du trodde inte att det var ett skåp? Absolut inte. Jag trodde det var en spegel bara. Man bygger ju liksom inget. Jag älskar den. Jättefin. Men vi kan... Vad tycker du om den här? Nej, jag tycker de är för starka. Ja, det tycker jag också. Om jag är jetlaggad så kan jag ta dem för det behövs. Men de är ju 5 milligram. De är jättestarka. Det är alltså 5 milligram. Mina vanliga melatonin som jag kan ta ibland, de är bara 1 milligram. 5 milligram, det sitter liksom i dagen efter. Man känner sig bakfull. Ja, det är inget bra. Nej. Men är det en jetlag och jag verkligen behöver sova genom en natt, då tar jag dem. Ja. Men hur som helst, så att jag tvättar ansiktet då med Pharmacy. Och sen har jag liksom, här är jag inte sådär, nu måste jag göra samma sak varje dag. För det gör jag inte, utan då vissa kvällar efter jag har tvättat mig kör jag Detox från Goop som är som en toner. Som har detoxande effekter då. Och porerna dras ihop och så. Ja. Men egentligen så skulle jag helst av allt vilja köra den här varje dag för jag tycker den är så sjukt bra, den här gamla favoriten. Lotion P50. Men den luktar så otroligt dåligt. Så att när jag lägger mig med den i sängen så är det så här, antingen så är det min man som bara, men vad fan har du på dig? Eller så är det liksom barnen som bara typ kräks. Och den varför luktar den så här för? Jo, det är ju... Varför luktar den så för? Den luktar bränt skinn. Den här gör verkligen det. Men det är ju det här märket när man... Har du testat fler grejer från det? Vissa luktar ju jäst. Vissa luktar ju någon vinägeraktigt. Det är väl de ingredienserna. Och den där måste ju ha något då som är lite bränt i sig. Har jag också fått tips av en av mina så här snyggaste, vackraste kompisar som är liksom firm believer av den här. Det är jag också. Alltså den är ju jättebra. Huden blir ju liksom fantastisk. Ja, det liksom drar ihop. Men hur ofta kan du använda den här? Ja, men så nu kör jag den kanske 2 gånger i veckan. Och jag skulle aldrig sätta på den dagtid utan jag kör den bara om jag går och lägger mig. Baddar du in eller tar du en pad? Jag tar bara baddar. Så har jag då kört det och så måste det liksom torka in och så. Och sen har jag då vissa kvällar kör jag retinol och då, eftersom jag har ganska känslig hud så kör jag då Shani Dardens märke som är ganska svag retinol. Jag kan inte liksom ha de starkare retinolerna. Sjukt bra märke. Vet du vad det är för, vad är det liksom för procent? Det vet man inte eller? Nej, det vet jag inte, men jag köpte den här och kunde inte använda den. För den var stark? Ja, och den här, vad står det här då? Men Augustinus Bader ska ju annars vara den bästa, men den är för stark för den typen av hud som jag har. Så då blir jag bara så flagigt och rött och liksom så. Men annars tycker jag att retinol är väldigt bra. Det har jag hållit på med i många år. Bara några kvällar i veckan liksom. Och det känns ju som det enda, alltså riktigt sådär som cellförnyande och liksom ja, men så här, retinol får ju till och med barnen på recept om de typ har en vårta. Så det är så här, det tar ju bort hud. Alltså det gör ju det och gör cellförnyelse. Ja. Får de det för vårtor?
Jag vet inte. Ja, men jag tror att mina barn har typ fått det någon gång. Man får ju någonting. Något av barnen fick det för en herrans massa år sedan. Alltså det var typ innan jag själv hade börjat använda det. Då sa hon så, hon bara, och det här kan du använda på dina rynkor. Jag bara, va? Det var typ så jag lärde mig om retinol. Typ 10 år sedan. Ja. Alltså. Nej, men och så kör jag då den retinolen några dagar i veckan. De andra kvällarna kör jag då Goop Jeans, deras peptidserum. Aha, alltså jag har verkligen testat för lite. Vad tror du om peptider? För peptider är ju jag tror det är också... jättebra. Peptider, det är ju inte samma sak som retinol. Men det är ju liksom en mildare variant typ. Särskilt då man då som jag har känslig hud. Ja. Så Peptider tror jag är toppen. Ja, jag tror också det. Jag upplever i alla fall att någonting gör det. Ja, Gwyneth själv säger att hon använder den morgon och kväll. Jag använder den både morgon och kväll också. De dagar jag inte kör retinol. Och hur liksom, för den känns väl inte då stark på något sätt? Absolut liksom, inte. Den känns så jättelen och skön. Men, jag har ju egentligen ingen aning om vad som egentligen funkar. Men som jag sagt förut, jag vågar typ inte sluta med någonting. Nej, kör bara på. Ja, kör bara på. Sen det här är en favorit. Den här kör jag ju de flesta dagarna. Liksom dagtid, morgonen. Ja, exakt. Ferulic. Luktar också jätteäckligt tycker jag. Luktar typ bacon. Ja. Och vill man inte lukta bacon i ansiktet så kör jag, annars, för jag måste ju alltid köra C-vitamin på dagen. Då kör jag det här som jag tycker är jättebra. Jan Marini C-serum. Finns i Sverige eller? Jättebra. Älskar detta serum. Inte heller testat. Nej, men den borde du testa. Och Jan Marini tycker jag överhuvudtaget har väldigt mycket bra produkter. Ja. Så här basprodukter. Men det finns i Sverige? Ja. C-serumet, jag tycker att de gör jättebra SPF-grejer också. Men vi går tillbaka. Så efter serum. Ja. Har alltid serum. Tycker att serum är det viktigaste. Kan egentligen använda vilken hudkräm som helst. Men serum är liksom det viktigaste. Ja. Men sen har jag min favorit ansiktskräm. Natura Bissay Essential Shock. Det är en sån här kändisfavorit. Som är väldigt, alltså den här konsistensen, prova den. Alltså den är underbar. Ja, otrolig. Alltså den är så för den härlig. Den kändes tjock först men den bara smälter in. Men den är fet, men den är liksom så här, den smälter in, du blir liksom inte glansig och så. Kan du köra den på dagen med? Ja, så den kan jag köra både dag och kväll. Men jag har också en billighetsfavorit. Gillar man ju. Som det här är ju liksom också en beautyfavorit, Embryolisse. Som jag också har hela body lotion-serien också. De kostar ju typ ingenting jämfört med de här andra produkterna. Är så bra. Den här konsistensen påminner väldigt mycket om den där. Ja, de är ju faktiskt lite lika. Liksom, kostar väl typ inte ens en fjärdedel. Alltså vad kostar den där? Under 100 kronor? Ja, den är typ, jättebra. Eller? Jag tycker att den är ett väldigt bra tips. Och de säljer också de här jättebra små reseförpackningar. Embryolisse. Så då kan man alltid ta med och sig. Den är perfekt tycker jag under smink. Det blir jättebra. Ja. Så då har vi då det. Och sen kör jag ju då alltid SPF. Och kör jag Jan Marini. Då har Jan Marini en 33. Det här är egentligen för svagt tycker jag. SPF 33. Om man bor i LA. Just det. Ja. 50. Så att jag blandar den här. För att jag tycker att 50 blir alltid så här mycket lager. Så då blandar jag de här två. Det här är också en favorit. Istin. Inte heller sett. Blandar de här två. Då blir det liksom ett jättebra. Jag blir liksom aldrig solbränd. De där två blandar jag ihop. Oj. Har du hittat en liten mix? I mitt lilla laboratorium. Ja. Oj vad fin den blev också. Ja men den blir bra. Och solkräm här på dekolletaget. Nu är det väldigt mycket Goop alltså. Jag älskar. Så är den Goopan. Här har vi en liten supergoop. Den har liksom lite skimmer i också. Så den tycker jag är fin den på. har jag inte heller. Den tycker för jag är vi fin har på ju dekolletaget. i alla fall de här för ansiktet har vi. Men jag har aldrig sett body. Nej men den där är jättehärlig. För den går också in bra och blir inte så här ful och vit ovanpå. Men hur bra? Kan du ju alltid ha på dekolletaget. Ja, där har du ju liksom alltid. Ni som alltid behöver exakt. Så den har jag och sen då så är jag, alltså det är bara typ några år sedan jag började använda typ underlagskräm. Jag har typ aldrig använt det i liksom hela mitt liv. Vad har du haft då? Eller? Jag har typ aldrig använt underlagskräm. Jag har bara kört så här hudkräm, SPF och så puder. Men började för några år sedan så jag har liksom gått igenom otroligt många märken. Det här är min megafavorit. Så det här är alltså en underlagskräm med SPF 35 också. Ja, så du bara, har du testat den här? Den här har inte testat. Jag tar gärna lite på handen för att känna hur den... En sån, nu är du för brun för den där, men den här är så härlig. Alltså en foundation fast mer lätt. Jag har tipsat om den här i podden massa gånger. Jag älskar den. Ja, den var jättefin i hur lätt den är i konsistensen också.
Och det här märket har vi inte heller i Sverige. Sephora. Den är på Sephora. Har vi det? Alltså svenska Sephora? Det tror inte jag. För att vi brukar beställa det där från Cult Beauty. Men det kan man göra utan tull. Okej. Men här är det jättestort. För här köper jag ju den där på Sephora. Jättefin. Och sen då, som du och jag pratade om off camera, så har jag ju kört väldigt mycket exosomer under en lång period och lagt ner sjukt mycket pengar på det. Men jag har börjat bli faktiskt lite mer skeptisk mot det, så att jag är inte alls säker på att jag ska fortsätta med det. Nej. Inte för att jag själv skulle tycka att det blev för farligt, men jag bara, det finns ju egentligen ingen riktig proof. Nej. Och man, eller jag vet inte, har du känt någon skillnad? Nej. Så att jag vet inte, det är väl, man får väl se vad som händer i Gillade du kräm? Med lilla gumman. Ja, hur som helst, så efter då den där underlagskrämen kan jag ibland sätta på mig lite bronzing gel från Goop. Tycker den är bra. Har du provat? Va? Har inte heller provat. Det är som är så kul när det är så mycket nytt. Lite på lite på kindbenen bara. Kolla. Men sluta där. På dina ben. Ja. All kräm man kan få. Kräm. Kolla här. Oj. Nu fick du för mycket, men så här. Nej men ändå, alltså jag fattar grejen så, att man liksom lägger ut så här bara. Alltså det blir faktiskt jättefint. Jättefint. Ja. Och sen så tog jag fram Verso, för jag gillar Versos produkter också. Det här är ju, de kallar det Balancing Day Cream med retinol i. Ja. Jag kör inte den som day cream, utan jag kan köra den som natten. För jag då med den här känsliga huden vågar inte ha retinol dagtid. Nej. Sen tog jag fram den här masken. Som är en väldigt så här basic C-vitaminmask. Som jag tycker att ansiktet känns väldigt uppbyggt och fräscht efter jag kör den. Jag kör den en gång i veckan. Vad är det här för märke då? Ja, de här upptäckte jag i våras. Kat Chang är ju en jättekänd plastikkirurg. Typ en av de dyraste som finns i LA. Men hon har kommit med en serie egna produkter. Denna face mask är så underbar, och tror man inte också extra mycket på det när det liksom är en plastikkirurg. Absolut, de vet ju vad de... Hon vet vad hon håller på med. Älskar. Du kan ta med de där två om du vill ha den och prova. Gör det, för den är också så här, alla de här maskerna tycker jag som är de här, för det är väldigt svårt att få dem att sitta kvar. Exakt. Jag har aldrig varit med om en mask som sitter så bra som denna. Är den delad eller? Den är delad, den är 30 minuter, så det är lite engagemang som krävs. Ja, men den är underbar. Oj, vad kul. Så de tycker jag ska ta med på. Ja, gud vad roligt, tack snälla. Och sen ser jag ju också, det här älskar jag också, det här serumet. 8 Day, har du haft det? Nej. Det är Growth Regenerative Serum. Det ska liksom vara den peptide rich plasma. Så det är lite sån här plasma det också, fast den är liksom inte från människor. Nej. Utan den är från växter. Och sen har vi ju såklart Winter's Daughter på vintern, kör jag ju den när det börjar bli kallt och huden blir torr. Active Botanical Serum. Den här handen har fått så mycket göttigt nu. Jag tycker det luktar gott också. Det är lite som... Det är som en olja, det är en face oil. Och det luktar lite spa tycker jag. Och den är jättehärlig på vintern, för på vintern är det ju, då behöver man ju mera boost liksom. Sen tycker jag väldigt mycket om Medic8 produkter. De har ju också, Medic8 har ju faktiskt ett peptidserum. Ja, det är det här, just det. Som jag också kan tipsa om. Som är också lite billigare än då till exempel Goop-peptiderna. Ja. Fortfarande dyrt, men ändå. Och finns i Sverige. Ja, och prisvärt. Medic8-produkterna är bra tycker jag. Ja, det jag skulle vilja veta, använder du den här? Ja, den där är ju absolut en favorit. För jag har ju rosacea. Ja. Och det är inte så här jätteofta som min rosacea kommer fram. Men när den kommer fram och jag liksom är lite röd. Kör jag på det här, då är det borta dagen efter. Ja, det är det. Sjukt bra. Tipsar alla som har rosacea om denna. Och då lägger du på det över området. Liksom. Och alltså, jag förstår faktiskt inte hur det fungerar. Ingen aning. Men det är någon slags acid va? Den där är också en rosacea-kräm. Men den har jag inte ens börjat på. För jag har inte sådär mycket problem. Jag tänkte att jag skulle prova den. Men det är många som har rosacea. Och så Sverige på vintern är ju värsta rosacea-festen. Vad har du här då? Men det här har jag precis köpt. Trinny. Du vet vem alltså Trinny är det Trinny och Susanna? Ja. Trinny har ju en egen makeup-serie och hudvård. Och den här åkte jag ju på i algoritmen då. För att jag hade googlat på rynkig hals. The Elevator. Och för halsen. Ja, för halsen. Så roligt. Har jag ännu inte testat. För men jag har ju såklart köpt. Ja. Så den ska vi... Vad använder du på hals och dekolletage? Det står ju faktiskt att det är peptid också. Så nu kör jag ju då den där, You Beauty. För att jag tänker, man kan ju såklart använda allt annat på sin... Men det är ju trevligt att ha någonting som är lite extra. Har du sett och fått upp... Vet du vad jag gjorde en ögonlocksoperation för 2 eller 3 år sedan. Jättenöjd med den.
Men då pratade jag med den här, han är ju då plastikkirurg, jag pratade med honom, spelar det egentligen någon roll vad man har på olika ställen i liksom ansiktet? Han var så här, ögonkrämer, du kan ha precis vilken jävla face cream som helst under ögat, du behöver aldrig köpa en separat ögonkräm, tyvärr. Tråkigt. Ja, jag tror fortfarande inte riktigt på det, men han var så här, absolut, men däremot ska du ha separat kräm för ansikte och hals. Aha, för att det här ändå är annan hud. Det är liksom en helt annan hud som också belastas mycket hårdare med så här, hur du sover, om du sover på sidan, om du liksom har ansiktet på sidan. Den liksom bara dras och fladdrar runt hur mycket som helst. Ansiktet är ju där det är. Ja, exakt. Det åker inte runt på samma sätt. Så det är liksom en annan... Och den här har du då fått rekommenderat, eller? Också Violet Grey. Men det jag då tänkte fråga dig var om du har fått upp nu jag får upp mycket i algoritmen att de tar retinol och andra grejer, lägger på halsen och så tar de plast. Varför man tar plast? För att det ska bli varmt såklart. Ja, få in det liksom. Men det vet jag, med halsen. Men det är ju, ja det kanske faktiskt är så att det skulle kunna fungera. För när du kör så här, om du ska lasra benen, ta bort hårväxt eller något, då plastar du ju in bedövningskrämen för att den liksom ska snabbare sjunka in typ. Ja. Och då kanske det de gör här för att men det ska... vem fan orkar det? Och jag orkar inte heller med de här, nej men och så här, jag har ju kompisar som vi skickar de här till varandra och bara skrattar ihjäl oss, alla de här fula grejerna man ska sova med. De här olika liksom plastgrejerna ska sitta på halsen, på dekolletaget. Kuddar som är som så här... Vad tror du om Skims nya? Nej, men alltså jag tycker den är helt grotesk. Jag tycker det är kul som en sån här meme, men jag ska aldrig i hela mitt liv sätta på mig något sånt. Som beauty-fantast så tycker man ju det är kul på något sätt. Men det kan ju aldrig... Alltså vad ska det hjälpa? Nej, men både så här, vad ska det hjälpa? Och så här, hur långt ska du gå? Det är ju sjukt. Och liksom sova med en. Nej, det är helt sinnessjukt. Men det är så sjukt när man ser alla de här crazy. De har heatless curls, de har såna här runt. Det är på läppar, det är muntejp. Det är liksom... Nej, men det går inte. Det är för mycket. Har du testat någon sån grej? Alltså muntejp eller ja, du vet allt det här. Muntejp tycker jag har många kompisar som tycker det är bra. Framförallt killar är väl mest som använder det, tror jag. Jag skulle aldrig göra det. När du går och lägger dig. Så obekvämt att ha någonting över munnen. Ja, man vill bara sova skönt. Du tänker du på något när du sover? För vissa har ju typ såna här grejer på dekolletaget. Nej, men det var det jag menade. Jag tycker det är helt crazy. Ja, jag ska aldrig kunna ha det. Jag är verkligen så här, jag ligger med mina liksom silkeskuddar, jag har så här silkesmask. Jag vill bara att det ska vara mysigt. Har du några tillskott du tar innan du går och lägger dig? Det är melatonin då. Men då kör jag 1 milligram. Gör du det ofta? Med 1 milligram kan jag köra hela tiden. Aha, men varför? Bara för att sova lite bättre? Ja, för att typ. det är bättre liksom så här. Det är väl också en så här rutin som jag har. Man gillar ju dem. Ja. Men på tal om behandlingar, har du några sådana där som du antingen går i ofta eller någon behandling som du har känt det här gjorde skillnad? Jag har gjort så sjukt mycket behandlingar och när jag tänker på hur mycket pengar jag har lagt på det så hade jag ju kunnat gjort liksom flera ansiktslyft. Ja. Over and over. Så att jag vet ju inte, som med allt andra, jag vet ju inte om det har hjälpt. Nej. Så här ser jag ut, jag är nu nästan 49. Det kanske har hjälpt, men det kanske inte har hjälpt. Men jag tror att de grejer som jag har sett mest, om jag liksom skulle gissa, är ju de där man liksom har blivit tyvärr så här jätteful och jättesvullen i typ 10 dagar. Du har gjort någon sån riktig laser? Ja, eller? men jag har gjort massor. Jag gör det typ så här 1 eller 2 gånger om året och varje gång så är jag så här, säger till mina kompisar så här, säg till mig att jag aldrig ska göra det här igen för det är så hemskt. För man ser ju inte klok ut. Har du gjort den här... Jag har gjort Morpheus. Ja. Morpheus har jag gjort flera gånger. Jag har gjort, heter den Fraxel va? Ja. Fraxel har jag gjort 2 gånger. Alltså samma kväll som jag gjorde, den dagen när jag gjorde Fraxel, dagen efter skulle vi gå på så här opening game på Lakers. Jag var liksom ett bobblehead. Alltså det var helt sinnessjukt. Det var bara så här... Och typ hade så här ödem liksom. Undrar om det var den som hon Julia Franzén gjorde. Så fick du upp den någon gång? När hon såg ut som... Ja, det är hemskt alltså. Jag provade något som heter Softwave. Jag kollade faktiskt, det finns inte i Sverige. Nej, och det har jag ändå hört lite om. Och den har jag hört. Jag vet inte om jag har sett någon skillnad. Men den har jag hört ska vara typ den som kan kanske hjälpa. Gör du någonting på kroppen? Ingenting. Nej, men är du noggrann hur du smörjer in det? Ja, jättenoggrann. Vad kör du på kroppen då? Nej, men då kör jag ju Embryolys. Och det är ju inget speciellt alls. Men jag älskar ju den hudkrämen. Jag tycker den är så bra. Och här har jag köpt massa andra hudkrämer som bara, det här ska vara så bra för rynkorna. Men jag tycker att det här är den bästa. Och den billigaste. Bara för att hålla det återfuktad typ? Älskar Embryolys. Så här fräscht, rent, bra innehåll. Men du har inte börjat med retinol och allt möjligt på kroppen? Nej, men det kanske man borde. Ja.
Alltså vissa har ju toner och Ja, nej, men jag vet. Men det är heltidsjobb. Jag går ju och gör facials ganska ofta hos en kvinna som heter Lena som jobbar på ett ställe som heter Carason som är mitt favoritställe. Och hon har ju berättat för mig, hon har ju värstingklientel och där har hon ju, det finns ju klienter som köper, du vet de här små förpackningarna man kan köpa med DNA, vad heter det? Riktiga stamceller som kommer, ska jag berätta var det kommer ifrån? Det är typ så här omskurna. Ja, det kommer från precis. den. Och det kommer ju från navelsträng eller så här, omskurna. Exakt, riktiga stamceller. Det är ju ganska groteskt, men det säljs ju lagligt. Och då finns det ju så här små förpackningar som heter så här DNA, stem cells, kostar hur mycket som helst. Och då har ju hon liksom klienter som typ köper så här, du vet, som mjölkförpackningar och sånt där och bara kör på liksom hela kroppen. Va? Och jag bara, men hur ser de ut? Och hon bara, men de är ju slätare än andra. Ja, det är så. Ja. Men måste man då först göra någon behandling så de tar sig går in? ju in bättre såklart om du har liksom, du kan ju gå in bättre bara du har gjort en skrubbkräm liksom. Ja, såklart. Ja. Och sen så lägger de på. Ja. Undrar vad det kostar för dem? Det kostar multum såklart. Alltså köpa. Ja, men det är klart man inte kan köpa det. Riktiga stamcellerna. Men det är sjukt. Har du testat att göra någon behandling på halsen? Jag har ju provat att göra botox här. Men jag gör ju ganska mycket pilates. Och då, alltså du kan typ inte riktigt göra det. För du kan ju inte göra en riktig sit-up. Nej, såklart. För det är ju det här du liksom då har jag muskler kvar så det kommer liksom inte upp hemskt. där. Men här ser jag att du har någon LED-ljus. Nej, men så att jag har ju då kört LED-ljus väldigt, väldigt länge skulle jag säga. Jag började ju med Dennis Gross, du vet den här hårda masken. Säkert så här 7 år sedan. Den är ju dock bara 3 minuter. Så att jag har gått över då på Current Bodies produkter. Och man älskar att det är dekolletage också. Och båda de här två kan man liksom sätta på sig och gå runt och liksom lägga de här kontrollerna i fickan på morgonrocken liksom. Så kör man det röda ljuset. 10 minuter. Och det är det jag har förstått. Jag förstod faktiskt inte det förrän jag liksom började läsa på om dem. De här 3-minutersmaskerna är inte särskilt effektiva. Det behövs liksom en längre tid. Sen fanns det ju andra ljus här också om du till exempel svimmar och annat. Men du gör inte hela bastu-ritualer med LED? Nej, men det skulle jag lätt gjort om jag hade en bastu. Men jag skulle inte gå till ställe och göra det. Det orkar man inte hålla på med. Men hade du haft en hemma? Hade jag haft det hemma hade jag lätt gjort det. För där har hon då som sagt, alltså hon har sagt att det där är det bästa du kan göra. Och det finns ju en sån här LED-maskin som jag verkligen skulle vilja ha. Men det går inte att köpa för det är så dyrt. Det är den här liksom, det är som nästan som solarium som du lägger över dig själv. Ja, det är den det är den de gör på salong. Men den skulle jag vilja ha hemma. Ja, då kan du lägga dig bara så tar du på hela den här grejen. Nej, men och jag har faktiskt här, jag är ju absolut ingen forskare, men jag körde ju LED-ljus efter att jag hade opererat min ögonlock. Och jag tycker att den läkningen gick sjukt mycket snabbare. Jag kan tänka mig att det ändå är något som skulle kunna för... Jag tror det, absolut. Så det tror jag på. Och sen så tror jag ju då väldigt mycket på microcurrents. Och det har jag ju också kört. Jag har precis börjat med den här. Jag hade ju en annat märke förut. Precis börjat med den här. Jag gillar den här väldigt mycket. Det här är Zip. Också aldrig hört. Då tar du ju den här. Prova den här på handen. Är det samma märke? Så, ja, du köper ju gällen till. Och så smetar du ut det. Oj, ja, det är lite silikon. Ja, men den här sköljer du ju av sen, för den kan du inte ha upp på. Men den är ju bara där för att liksom, så kör du ju så här. Du drar det här upp då i ansiktet, vänta, så kommer det här ljudet. Där. Känner du av strömmen? Ja, så att, absolut. Så när du kör det här på liksom kindbenet, då känner du ju väldigt mycket. Men här kände jag ändå hur det pirrade och pirrade. Och det här har ju då samma person då, Lena på Carason. Hon har ju det här i alla sina facials, så gör hon ju liksom typ 20 minuter sånt här. Med mycket starkare ström så att du verkligen känner så här, du får ju metallsmak i munnen. Hon har ju samma sak där, klienter som kommer varje vecka och gör det. Och det är ju, alltså det är ju riktiga A-listers. Jag behöver inte säga det på kameran, men de blir ju helt lyfta av det. Så att köra det här hemma 4 minuter om dagen tror jag absolut är ett lyft. Men varför går de och gör på salong, vet du det? För det är mera kraftfullt. Undrar om de gör det hemma. För då har de ju 2 riktiga så här el. Vet som när en elektriker ska så här, känna om det är el i liksom skåpet. Så går bara och så går de upp med dem. Gud, min kille är elektriker. Kan han så... Han kanske kan göra det. Du bara kör någon så här olja och han kör på de här elpinnarna. Han kör med elpinnarna i ansiktet. Okej, nu står jag här mitt i hundgoset faktiskt och myser. Men hår då? Ja, men hår då, som jag ofta pratar om att jag har ett problemhår och liksom har alltid haft ett problemhår
sen jag var liten. Sen har, min mamma säger alltid så här, ja men du förstörde det för du färgade så mycket när du var liten. Men när jag går tillbaka och tittar på bilder, ja, kanske att jag gjorde det faktiskt. Jag så här färgade sjukt mycket från så här högstadiet och framåt. Och liksom blekte, körde rött, körde svart, avfärgade, på med nytt, permanentade. Alltså det var liksom hardcore. Så att kanske att liksom rötterna blev typ förstörda. De brändes upp typ. Ingen aning. Så att jag har verkligen botaniserat då och provat typ så sjukt mycket. Just nu har jag då som sagt bytt frisör och jag älskar min gamla frisör också. Men den här nya frisören, hon har ju då tipsat om Milbon-produkterna som jag visar i duschen. Och Milbon har även då, jag försöker undvika värmegrejer. Men, så att jag försöker nästan aldrig blåsa håret. Men blåser jag håret och ska locka så kör jag på den här Milbon Repair Restorative Blowout Primer. Så det är liksom en primer för fint hår. Som man sprayar. Ja, och jag har väl liksom, både då att jag säger att jag har det här problemhåret, men det är väl i kombination också med att jag har det skandinaviska, så här, väldigt tunna, frasiga. Även om jag sover med silkeskudde så går det av liksom mitt på bak och jag liksom sover med tofs så det går ändå av där mitt på bak. Men det är så vanligt. Alltså det är så många. Alltså, och det blir inte bättre av att jag är i den åldern jag är i. För då börjar ju en till fas där det börjar vilja gå av. Precis, precis. Men får du liksom gråa strån? För de brukar ju ibland kunna förändras också. Ja, men jag får ju gråa strån jättemycket här på framsidan. Jag har ingen grått här bak, men väldigt mycket här fram. Så att jag måste ju färga och så såklart. Men och då har jag ju i alla fall, jag har ju faktiskt... Är det typ bara den här du kör eller? Ja, men jag kör den där efter dusch. Tillbaka till exosomerna. Som jag också läckte i hårbotten. Men det här kan fungera. Jag tror på att man kan köra serum i hårbotten. Och att det kan hjälpa. Jag slängde bara, för att du skulle in här så slängde jag också några gamla produkter. För jag har provat mycket olika serum. Det här är kanske den som jag möjligtvis tror att det kan vara någon. Har du testat alla de här svenska? Alltså typ Kerastas, den är inte svensk men den är väldigt stor i Sverige. Det här skalpserumet tycker jag är ganska toppen. Ja. Men jag vet inte om jag ser effekt. Men det som jag tycker är toppen med den är att det håret inte blir oljigt. Nej, men har du testat den Genesis? Den rosa. Ja, för det är ju den som är nu för liksom håravfall. Ja, okej. Nej, den har jag väldigt bra. Det här är en återfuktande. Ja. Jo, jag har visst testat Genesis. Du har den rosa. rosa. Och sen har jag testat, som min frisör också sa, kan funka den som heter Grow. G-R-O. Ja, det har ni här. En rosa liten förpackning. Och sen så tycker jag ju då såklart, det här är en favorit som säkert alla andra också använder som favorit. Bond Smoother. Tycker jag är jättebra. Bara bleker du håret? Nej. Färgas. Och vad tycker du om den här tycker jag om. Gör du för att jag har ju friss här bak. Jaha. Så att, och som jag sa då, jag försöker undvika blåshåret, men typ var 5:e tvätt så gör jag det. Och då kör jag i den här, för det här ska ju vara som en liten sån här hemma Brazilian. Då ska vi köra smink och du sa ju att du inte använt så mycket smink, eller? Men inte så här foundations och sånt. Jag har liksom aldrig hållit på med det där riktigt på det sättet. Och när folk började hålla på och göra contouring och sånt, jag bara, men herregud, vad fan håller folk på med? Och provade, jag bara, men jag ser liksom inte klok ut. Jag gillar inte att ha mycket liksom, grejer. Och jag är väldigt så här, det ska gå sjukt snabbt, bra snabb så här, sminkrutin. Jag sminkar mig typ nästan för snabbt. För att det är så här, det går så snabbt så att jag liksom, det blir ju aldrig en riktigt bra sminkning. Alltså, men den det är lite så halv. Ja, exakt. Den är liksom aldrig något så här. Jag är inte särskilt bra på att liksom hålla på med det länge. Nej. Och då blir det ju inte. Ja, men det är skönt för mig liksom. Då har du hittat några produkter då. Du kör den som du hade där uppe. Ja, då har jag den här tinten som jag har innan. Också för att den är då SPF i. För solen är det som jag är så rädd för solen. Har alltid haft och så också. Så jag kör den och sen kör jag bara lite puder. Jag älskar Chantecailles puder. Just det. Och det här är deras Perfect Blur Finishing Powder. Som inte heller blir för tjockt. Så, men kör du den då över den där? Med min lilla borste. Ja. Över alltihopa. Och sen så tycker jag ju dock, även om jag inte då håller på med contouring och så gillar jag liksom de olika glow-produkterna. Och då har jag den här från Westman Atelier som är liksom glow drops. Som jag kan lägga. Är det ljus? Alltså... Pröva. Som ett fint litet skimmer. Ja, jättefint. Men så att antingen så kör jag den eller så kör jag Westmans stick. Just det, där kan du gå på lite ändå. Ja. Bromsa till det. Men det här är ju inte brons, utan det är skimret. Aha, är det skimret? Ser du där? Ja. Ja, den är inte... Den såg lite brun ut, men det är ett skimmer bara. Det är bara skimret. Och den lägger jag liksom ovanpå kindbenen. Ja. Men du kör liksom aldrig bronzer typ, eller? Nej. Jo förresten, det här är ju inte en bronzer, men den här rouget är också Westman. Jag älskar Westman-produkterna.
Den här brukar jag köra. Det är lite bronzer. Ja, fattar. Den är lite så blandad. Så att ibland kör jag den på kinderna och annars så kör jag Goops lilla basic. Just det. Den tycker jag är jättefin. Jättefin färg. Men det beror också på om jag har lite så här rosacea på gång eller inte, för då vill jag inte vara så där rosa. Då går jag hellre på Westman. Så att det beror helt på vad min liksom egna underton är för tillfället. Man är ju lite allergisk mot blush på det sättet om man har att man är lite röd själv. Exakt. Då vill man inte det. Precis. Och sen så kör jag då ögonlocken väldigt basic. Ibland om jag ska liksom på en stor fest eller ett stort event så kan jag absolut liksom vara lite mer advanced. Men om jag ska liksom bara köra en vanlig vardag eller gå ut så kör jag typ samma grej mer eller mindre. Och då kör jag Chanticleers The Pebble. Som är bara som en liten sån där. Bara en ljus. Ja. Ovanpå allt här uppe. Sen har jag hittat en ny färg. Så då brukade jag bara köra den här och så brukade jag köra eyeliner. Då mer eller mindre eyeliner beroende på om jag ska gå ut eller om det är vardag. Så att smal eyeliner, dagtid och lite liksom tjockare kvällstid. Jag tycker fortfarande att det är en av de snyggaste sminkningarna. Jag tycker den är så basic, den passar min ögonform. Och då antingen, älskar Cliniques eyeliner. Antingen den svarta eller den bruna espresso. Espresso tycker jag funkar bättre på dagtid. Nu har jag hittat en ny grej. Apropå Trinny London som du såg i badrumsskåpet. Så säljer ju hon massa smink då. Och då är det den här duon som jag tycker är sjukt snygg. Jag har på mig den idag. Ja, då är det där en skugga eller? Ja, här måste du ju ta med fingret. Jag får göra det. Nej. Tycker att den är så fin. Fint. Och så lägger jag den här, med den där skuggan så lägger jag den här närmast ögat. Ja, fin. Och så bara suddar ut dem tillsammans. Och de ligger väldigt bra. De är ju sjukt lätt att sudda. Men de fastnar ändå inte i liksom vecket. Nej, för annars när man har såna krämskuggor då bara... Jag fattar inte att de inte gör det. Det är så konstigt. Så att det är mina två favoriter. På något sätt. Och sen ibland kör jag också, den här tycker jag är kul faktiskt. Det här är ju en Dior Show. Dior Shows eyeliner gillar jag också. Jag tycker den här färgen är kul. Är de här nya? Alltså den här färgen? Eller den här färgen är ny. Så att jag brukade köra, då kan jag också köra då den här vita basskuggan. Och sen brukade jag köra då med blå Dior Show. Tycker jag är kul. Men sen så hittade jag den här. Och den här blir så fin till den här vita. Den här är ju någon slags... mintgrön typ. Du ser knappt här, men det, alltså, det blir så snyggt runt ögat. Det är väldigt ljust. Men den måste ju vara väldigt mintig bara. Det är alltså väldigt inte grön. Precis. Och sen så använder jag ju den här gamla favoriten. Cliniques Zero Gravity Mascara, så bra. Och så kör du den här. Och när jag då har sminkat, den här kan jag också sätta innan. Så den här kan jag sätta med Minolais. Minolais har ju sitt löspuder. Ja. Och då brukar jag spraya den här på borsten och dutta i puderköraren, för det blir ju lite som en foundation om jag nu vill ha liksom lite tjockare. Annars så sminkar jag på som vanligt och så sprayar jag och sätter den här efteråt som en set-effekt. Och den här är väl lite mattifying, vilket kanske är skönt om det jag gillar den väldigt mycket. Sen har jag 3 favoritläppstift. För det första är jag är en läppglanstjej, har alltid varit. Älskar läppglans. Den här kör jag ofta, Chanticleer, färgen Mört. Nu har jag inte satt på den för jag ska visa det här läppstiftet som jag tycker är kul. Sen har jag då 3 läppstiftsfavoriter. Och det ena är, jag har fått av min engelska kompis, Lisa Eldridge. Brittisk märke. I färgen Dance Card. Den här är så fin. Oj, vad fin den var. Ja, den var jättefin på det. Det är som ingenting, men ändå... Nej, fast det gav ju verkligen någonting. Älskar färgen. Alltså det blir så rosig på något sätt. Alltså, du vet. Ja, och den Dance Card då, så det är en favorit. Den eller den här, Gucci påminner lite om den. Pedal. Man älskar ju Guccis förpackningar också, så fina. Nej, men då har vi då Guccis Pedal, tror jag den heter. Lite samma, men lite mera. Du känns ju väldigt varm i färgerna, alltså med ditt hår och allting. Att det är just det här lite peach som är den var också lite... Påminner väldigt mycket om varandra. Men jättefin. Jag trodde den var väldigt mycket mer orange där. Men den blir mer bara lite lätt peachy. Sen gå ut-färgen annars är ju den här. Westmans perfekta röda som heter, är det där namnet? Pip. Är det va? Ja, det tror jag va. Och rött är liksom så här, det letar man ju alltid efter den perfekta röda. Ja, du kan ju säga. Ja, det här är... Den är skitsnygg. Ja, fin. Så snygg. Issa och jag pratar ju ofta om rött läppstift. Alltså det är så här, men har du ofta rött läppstift? Nej, men jag kan ha det en kväll om jag går ut för att jag tycker att det är väldigt kul. Sen gillar jag ju inte när det blir rött på glasen och så. Nej, det är ju... Issa har alltid rött. Har hon det? Ja, mycket rött. Så att vi har pratat om liksom alla olika märken och liksom alla varianter. Är det här en stor favorit? Det här är en stor favorit.
Sen har vi den billigare, från det billigare märket, är det Revlon eller som har en jättebra röd. Du kanske kommer på, kan vi lägga in det som en liten inklippare. Ja, men vad kul! Enkelt men liksom fräscha och... basic. Men jag har sjukt mycket smink. Jag har liksom hur mycket sminkväskor som helst. Och fram en palett som jag gillar om jag vill sminka lite mera. Då är det en liten den här paletten gillar jag väldigt mycket. Le Beige. Från Chanel. Och jag gillar också, nu tog jag inte fram den. Jag har en palett också från Victoria Beckham som jag gillar väldigt mycket. Just det är också väldigt fina skuggor där. Okej, det här är vårt sista segment. Du har bara fått välja 3 grejer. Och det var riktigt obehagligt. Så det var en mardröm. Ja, det är en obehaglig känsla, eller hur? För man behöver så sjukt mycket. Ja. Men kan du berätta varför du har tagit de här 3? Jag har tagit de här 3 för att det här är en jättefavorit. Pharmacys rengöringskräm. För jag tycker den är billig och sjukt bra och jag älskar rengöring som är så bra och effektiv. Jag har aldrig liksom stött på en bättre rengöring än denna. Kul! Ja, den kommer jag ju också köpa. Det är ju en superfavorit. Och sen det här för att det är en klassiker som jag tycker att man ska ha i badrumsskåpet. Sen luktar den då som sagt lite jobbigt. Men jag tycker att den gör underverk för huden. Glotion P50 1970. Och sen den här för att det är en ny kul produkt som jag älskar. Goop Beauty Goop Jeans, det är då det här peptidserumet. Den är jag också jättesugen på att testa, för jag har tagit grejer som jag ska köpa. Och de här 2 vill man ju absolut testa. Men sen det här märket, och vet du vad jag såg? Barcelona. Vad sjukt, eller? Alltså är det liksom ett spanskt märke? Ja, det måste det nästan vara. Jättesjukt. Men den här krämen kändes väldigt fin i konsistensen. Jag letar alltid efter härliga konsistenser på just fuktkräm. Underbar. Sen det här märket, hårmärket har du gjort mig såld på, så det måste jag ju testa. Jag skulle verkligen vilja höra vad du tycker. Och jag älskar ju också ett volymschampo och lite sådana här treatments som går in liksom. Så det kommer jag testa. Kul. Och det här. Ja, det här måste man ju prova. Ja, alltså eftersom jag blev så såld på den NAD så kanske det här är grejen. Absolut. Nej, riktigt härligt. Du bara fylla väskan. Tack snälla för att vi fick komma hit. Alltså, så kul att ha dig här. Ja, det var jättemysigt och äntligen någon som är riktigt beauty-intresserad, det gillar jag. Tack snälla alla ni som har tittat, så ses vi snart igen. Hej då!